Den femte upplagan av DreamHack har precis dragit igång. Och just nu håller de flesta på att göra sig i ordning och ladda inför helgens hårda schema. Du, Ludvig, är det frukosten där? Nej, faktiskt inte. Lunch? Ja, typ. Har vi det till middag då? Ja, ungefär samma. Jag ska äta Billys panpizza, dricka cola och svulla ostkrokar. Det blir väl som vanligt Max och Subway, tror jag. Det brukar ju vara så i alla fall. Frukost, lunch, middag. Yes. Victor Lestander är en rutinerad spelare och har varit med alla gånger som DreamHack har anordnats i Skellefteå. Vilket har varit roligast? Det var nog ettan, när allt liksom var nytt och man visste inte riktigt. Hur känns det nu då, när det är 50 DreamHack? Ja, det känns ju roligt, men inte lika roligt som första, tror jag. Vad är för mål den här helgen? Det är väl bara roligt, antar jag. Sitta med kompisarna och spela lite. Lät som ett ganska bra mål. Ja. Du, vad är roligast med DreamHack? Ja, att sitta och spela dator, käka chips och umgås med kompisar. Ja, det är bra. Lycka till. Tack. Ni är vilka, ni är vilka. Håller på. Bra, vilka kommer nu? Ut och det var en himma nu. Bra. Det var en himma uppe. Nice. Ja, han död där bundet.